Ångermanland, ett helt fantastiskt tv-puckslag. De var födda 1973 och många av dem är fortfarande elitseriespelare och elitspelare i världens hockeyligor. Och den här sommaren... Tackar. Hur var det egentligen att spela på tv-pucken? Nej, det var ju väldigt stort när man var 15 år. Och det var tv och tv-kamera, allting var... Ja, allting kändes jättestort då. Så det var en stor upplevelse. Men nu 15 år senare, Magnus, vad kommer du ihåg framförallt nu i backspegeln så att säga? Ja, det var ju kanske just det med att man skulle få vara med i tv och hur nervös man var för och så vidare. Va? Så det var ju något helt nytt för en annan, man har aldrig varit med någon liknande och sånt där. Va? Det, att få vara med på tv och så vidare, va? När kamerorna gjorde mig många nervösa, tror de gör det än idag. Hur känns det att se de här bilderna nu? Nej, det är kul. Man ser att det har hänt lite på 15 år. Man ser väl lite yngre ut på bilderna. Mm. Men nej, det är roligt. Man får tillbaka några fina minnen när man tittar på bilden. Det pratas ju mycket om den här blinkningen. Och när vi presenterade lagen idag så var det flera av spelarna som gjorde just blinkningen. Hur många gånger har du fått prata om den? Nej, det är väl mest Werner som tjatar om den där flörten. Jag vet inte, jag tror han hade en liten vadslagning där under turneringen, under finalen där, att vi skulle försöka flirta i tv-kameran när vi var presenterade, men det var bara jag som gjorde. Så. Hur kom det sig att du inte gjorde det, Magnus? Jag fick aldrig vara med om den här vaderna, utan vi luras aldrig till det där, var enda han som köpte den, så det, på den vägen var det. Ja, hur, nu då? Nu spelar ni ihop igen och ni hoppas såklart att få spela allihopa tillsammans igen i Modo. Vilken typ av vadslagningar har ni på den här nivån? Nej, det är nog inte så mycket vadslagningar än så, va? Utan det är klart att det är lite grejer har vi väl för oss, men jag tror inte vi ska ta dem i tv. Okej, då lämnar vi det. Du sa att då spelade man för att det var roligt. Nu är det ett jobb. Kan du utveckla det? Vad menar du då? Nej, men det är väl när man... 15 år och då är ju hockeyn och allt. När man blir äldre så kommer ju andra saker in i livet som spelar in det. Du ska få familj och ja, det är andra saker som du kanske värderar högre än just hockeyn. När du är i 15 års åldern då är hockeyn störst av allt. Nu har man väl lite andra värderingar. Mm. Men hur viktigt är det, Magnus, att det fortfarande är kul med hockey? Jo, det är absolut det viktigaste. Så länge du har kul så kommer du fortsätta med det här. Det måste alltid finnas leken och det roliga i det. Annars tror jag att du inte har lärt att hålla på. Nej. Tack så mycket för att ni kom in direkt från bortamatchen mot Frölunda. Och här i Kempehallen i Örnsköldsvik har det spelats en bronsmatch tidigare idag. Det stämmer alldeles utmärkt. Det är Skåne i rött mötte Medelpad i blått och vi fick se några av TV:s puckens individuellt mest skickliga spelare i den här matchen. Johan Hansson gav Skåne ledningen efter 6:33-1-0. Med beslutsamhet och pondus så trycker Johan Hansson in första målet. Och Skåne hade mer att bjuda på bara 3 minuter senare. Så tog David Laudius hand om en målvaktsretur i powerplay. Ja, väldigt likt det första målet att man jobbar väldigt hårt in på mål. Och därmed lyckas man också skapa de här chanserna. Men Medelpad kom tillbaka i matchen och man gjorde det genom Johan Westlund. Hans första mål i TV-pucken i år. Han hade 8 assist tidigare. Och sen så kom också ett kvitteringsmål efter 17:15 i spel 4-3. Det här är snyggt. Oskar Johansson sist på pucken. Ja, då hoppas jag att många lisare spelar tittar på. Det löser man på ett väldigt, väldigt finurligt sätt att göra mål på det sättet när man spelar 4-3. Ett supermål helt enkelt. Och den här Oskar Johansson sköt det där backskottet också som sen letade sig in i Skånes mål fram till 3-2. Oskar Johanssons andra mål alltså i den där matchen. Och ledning för Medelpad med 3-2 till den andra perioden. Och där hade Skåne en bra möjlighet. Man jublade för mål, men på repriserna så ser vi ju att pucken tar i stolpen bakom Erik Danielsson i Medelpads mål. Men Skåne fick ett kvitteringsmål. Det är Tobias Nilsson Rosen, en oerhört duktig målskytt som gör det där från egen zon. Hans 12:e mål i turneringen. Den här matchen är senior, bättre än alltså, så. Ja.
förlängning, 3-3 efter full tid var det. Och då fick Skåne en utvisning efter den här slashingen. Och Medelpad fick alltså spela i powerplay 5-4. Och då hände detta. Oskar Johansson spelar fram Johan Westlund, som med sitt andra mål i matchen skjuter bronset till Medelpad. Kul för Johan Westlund som är den anonyma spelaren i den här formidabla formationen. Han är arbetshästen, men han fick också vara målskytt i dagens match som tredje pris. Medelpad tog alltså bronset.